Ja, då var vi tillbaka med ett nytt avsnitt av biblioteket i Rebutiäröd efter en liten välbehövlig paus. Sånt kan det behövas ibland. Eller hur kära kollega? Ja, boklusen grep i mig ett tag som du vet. Så jag blev lite sjuk. Så ja. sen är det i sommar också. Ja, den ska man akta sig för. Så att, eh. Ja, jag har haft hosta ett tag. Om man öppnar fel böcker så får man in den i lungkanalerna. Ja. Det är inte många som vet. Det är just därför bibliotekarier går i sjuksköterskeutbildning också. Så är det, så är det. Och det, så att det ska vi egentligen... Det kan vi avråda alla från att andas för djupt med en, en bok som har stått ett tag. För det kan vara farligt faktiskt. Så att, ja, alla som tycker om gamla bokdoften som jag gör, de får tänka ja. efter för det. Helt absolut, absolut. Ja, och då är vi tillbaka med en, en, en dam som dog för nästan exakt en månad sedan idag. Ja. Alice Munro och hon är en short story Hyllad författare, alltså det är egentligen vad hon är känd för att skriva short stories. Alltså, vad heter det på svenska? Korta berättelser? Ja, hon... Noveller. Noveller heter det ju! <laughs> <laughs> men det är så förvirrande därför att amerikanerna säger noveller om nov... alltså det säger de ju om det vi ja, kallar vet, roman. Så alltså, det är lite liksom sådär, ja. Är ja, man så international som jag är så, så tänker man inte på alltså, Sånt funkar. Kanadens. Så och vad kan den säga, precis, vad kan den säga? Ja. Hon skrev mycket om uppväxten och eh, folket i, vad ska vi säga, motsvarande Redneckbygden i Kanada. Ja. Lite så här, jantelagen och eh, du ska inte tro att det är något, vet, arbetarklass. Absolut, precis. Ja. både kärlek och bisterhet, så att säga. Ja, ja, nej. Alltså, och vi har då tittat på <coughs> Boys and Girls. Eh, ja. en, en väldigt känd av hennes berättelser. Eh, som jag vet inte om den är självbiografisk i någon mån. Är den det? Ja, jag får jag jag har kollat på några intervjuer med henne. Hon sa, berättade inte uttryckligen om den, men man ja. får absolut av att hon var ungefär som flickan var när hon var ung. Liksom. Ja, precis. Att den är nog självbiografisk-ish, skulle jag tro. <laughs> även om det inte är exakt hennes far Ja, ja. Eh, Vill du sammanfatta lite kort vad den handlar om? För Det är det som är så lustigt med hennes texter, för att de... De är mera slice of life, så att de handlar mm. inte om så mycket. Men i det här fallet så, i den mån det finns någon handling så får vi följa en liten flicka uh, i några år, åtta till 10 eller sånt där. Mm. Uh, ute på typ Vishan då i Kanada. Yeah. Vars far har en rävfarm. Och, och vi får följa med henne och hon... Ja, uh, sköter de rävarna och så. Och själva centrumet i historien Även en slags... Uh, hon får allt mer intrycket av att hon är bara en flicka i deras mm. ögon. Ja. Och när, när hennes yngre bror som hon tycker inte kan någonting om att hjälpa till, för det kan han tydligen inte, för han är så sliten, mm. han kommer att ta över hennes roll. Och det slutar ju ganska så här. hur var det slutorden gick? Det avslutas ju typ med hon är bara en flicka. Yeah. Och hon tänker ja, Precis. jag är väl bara det. Då. Så det är en lite här coming of age, fast i, i en mörkare mening. Ja. Kan man säga. Ja, precis. Det är ju då livet på gården och det är framförallt en händelse där, liksom med en stycke... En liten häst. Ja. En häst, ja. ja det, är en ganska, alltså, det är en ganska mörk berättelse egentligen, fast den är mörk på det viset att det är ju verkligheten. Det, är inte, det finns ingenting, det finns liksom inget, vad ska man säga, tillgjort mörker, utan det är ju bara det här, ja, så här är livet det är rätt så tufft och hårt på en gård och djur, de, de skjuts ibland, <laughs> liksom. Det... Ja, så alltså, hon skriver väldigt... Om jag får komma in på hennes språk, hon skriver ja. väldigt dagboksaktigt, fast ja. på ett deravis, tycker jag. Det, det flyttar på nästan intensivt. Ja, det är liksom vi... inte jag gick dit, jag tog en burk, jag satt mig på en häst, utan... Vi bör kanske nämna att hon har vunnit Nobelpriset i litteratur, så det, den här damen är, det, det är ju så... hyllad ja. för hennes sätt och stil och språk och så vidare. Ja, hon lyckas liksom skriva om det, var det vardagliga på ett väldigt... Eh... Vad ska man säga? Allting flyter liksom på. Ja, alltså jag, tyckte det det väldigt, jag tyckte det var väldigt eh, ska Jag säga, fängslande. Det tog, tog en liten stund för mig att komma in i det, men när jag hade väl mm. gjort det så, så var jag högt Då, var jag då eh, kunde jag liksom inte släppa det här. Det var, jag, tyckte jag var riktigt, riktigt bra. Trots att jag, hade en, jag, jag tog det som ljudbok och jag hade en riktigt dålig uppläsare. Tyckte ja. jag. jag tyckte Just inte alls den personen var någon vidare bra. Men eh, ändå, mm. trots detta, så blev jag jättekrokad, så att säga. Yeah. Jag körde ju, jag testade en ljudbok, men han läste ju som att han hade tröttnat på livet i, i tre år sedan. Yeah, så att yeah, jag, jag läste texten ändå. Så vi, yeah. Yeah. Men alltså det, har, det är någonting med språket som får ögonen att vandra vidare utan det blir ju Trots att det är ett, jag vill inte säga tråkigt ämne, men vardagligt ämne. Man, yeah. man, vill liksom, man vill veta hur det går för den där flickan, vad hon tänker, hur det går till i den i, på bischen, så att säga man skulle säga att det är signum för en, en, en mästerförfattare som kan skriva om mm. vad som helst och eh, det blir bra på grund av att författaren är liksom bara väldigt duktig på sin sak. Det, det kan man säga. Ja. Jag, tyck, jag tycker det ligger en ton över berättelsen som är liksom... Vad ska man säga? Den håller inte in i handen. Man får bara veta vad som, vad som händer och ligger till. Det finns en mörk underton som aldrig liksom bryter till utan det är dystert och något bistert, men inte, inte så uttryckligen som vi säger Moby Dick, utan... Nej, nej, nej. Liksom där, den skriver här... ju aldrig en på näsan om det, liksom, utan det är bara... Nej. Så här, det här är, är det. Lamp... Ja, precis. <laughs> det här är den här lite lantliga jantelagen, skulle vi säga, Sverige. Män jobbar, kvinnor sitter hemma. Mm. Det ligger liksom under hela berättelsen, trots att hon då berättar om att hon jobbar hårt. Och... Ja. Och... Eh, anser sig vara inte en flicka eller en pojke utan bara liksom en, en person. Yeah. Det... Ja, men du vet, det, här är ju, det här är ju då en, en, en feministisk eh, lite, vad ska vi säga, manifest. Alltså som, som, är, som är väldigt opredikande. Det är väldigt, eh, väldigt bara ett litet kapitel ur en realistisk händelse som man mycket väl kan tänka sig att väldigt vanligt ja, ja. för många människor i, att växa upp i, framförallt då kvinnor. Eh, just att man behandlas faktiskt inte likadant. Även om man gör samma saker, eller till och med om man gör saker och ting bättre, så blir man dåligt behandlad. Eh, eller sämre behandlad, eller mindre kunnigt behandlad och så vidare. Eh. Det var intressant, hon, hon, jag, en, jag hörde inte intervju med henne av Nobelstiftelsen av Han frågade just, eh, har du skrivit feministiska berättelser? hon sa att jag visste inte vad feminist var, liksom, när jag skrev dem. Men hon, hon insåg att jo, det har jag väl i någon mening gjort. Ja. Ja, precis. Nej, det, det, nej, precis. Ja, nej, nej, nej jag, jag är ju själv fader till en dotter och tänker ju på sånt här ibland. Eh, när man, och och sådana här berättelser då så blir de ju väldigt verkliga. Liksom att man ska ju aldrig behandla någon på grund av baserat hur, eh, vad de har för liksom kön. Utan det är ju viktigt att man behandlar dem för vad de så att säga vill bli behandlade för. Vad de är duktiga på och vad de är inte är duktiga på som personer, så att säga. Mm. Så att, nej, så jag tyckte ju att själva grundpremissen är en väldigt alldeles utmärkt. Bra, icke-predikande berättelse om det hela. Ja, jag ska absolut läsa mer för henne. Jag, jag ja. hörde lite andra historier när jag utforskade henne. Tydligen någon historia om en ung kvinna, som, en ung flicka som får veta att hennes far har en... Jag fattar inte om det var en annan familj eller om det bara fanns en kvinna bara som man hade kunnat bli ihop med. Mm. I vart fall får hon reda på det och då får hon liksom en ny öppnas vidder om hennes svar i ja. hennes huvud. Så att hon verkar väldigt... Uh... Ja, Nej, jag, jag blir ju också jag blir betuttad i språket. Uh, för att jag gillar ju som ja. sagt inte... Ja. Jag gillar inte när folk... Uh, ska slänga sig med tusen olika synonymer och de mest avancerade orden de kan hitta för att visa att de är duktiga på att skriva. Här är det precis tvärtom. Här, är det ju, här tar vi vardagsspråket, snyggt, enkelt, konkret, tydligt och så gör vi det mm. helt perfekt istället. Det är faktiskt så man skriver bra. Så jag, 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 jag beundrar sådana här författare som kan skriva på detta otroligt tydliga, snygga, enkla sätt. Det är så... Ah, önskar man kunde göra Jag önskar jag kunde göra det. det... Ja, jag med. jag har försökt men jag tycker nästan... Där kom boklysningen. Jag tycker ja. hon påminner fan lite på ett mildare vis. Eller att man, om, vad heter det, den gamla havet... Ja! Fan. Hemingway, absolut. In, Visst. Inte fullt lika biffset, men liksom en... Men det finns den här samma anda som vi även såg i Steinbeck. Ja, alltså det är den här amerikanska, moderna, lite råa, lite enkla i stilen. Som, är så, som faktiskt inte är enkel att göra, utan den är bara skenbart nej, det är en, enkel. Nej, nej. Det är ju den, ja. den stilen, så här, som en antites till... 1800-talets flärdiga, stora, svulstiga, enorma språk. Oh ja, oh ja. Väldigt glasklart språk skulle jag säga. Ja, ja. Ja, jag tycker mycket om det här. Det, jag inser vad jag hör hemma rent språkmässigt. Nu när, när vi har avverkat lite modernism och så vidare. Att det, ja, det är det här jag trivs i allra mest. Det, är det. Ordet. Ordet, ja. Du gillar finsk modernism? Ja, det var väldigt bra tycker jag. Det var väldigt konkret och rakt på sak. Det tyckte vi om. Så att, sen kan jag ju gilla flärdiga sådana här saker som är långa också. Jag tyckte väldigt mycket om dikten Ossimandias till exempel. Men den är väldigt, den passar i den formen. Jo, men den är inte så flärdig egentligen. Den Nej. är bara effektiv med det du skriver, så att säga. Det går ja. inte ut, den är inte så här... Vad ska vi ta? Du hade ju vissa åsikter om Wuthering Heights. Den var ju lite mm. mer flärdig, så att säga. Ja. ja, precis. Och framförallt, och så tycker jag ju heller inte riktigt om Lovecraft. Vi läste väl vad det var? Nej, Poe. Poe, ja. Poe, Poe, förlåt. Poe, ja. Po var inte min kopp alls. Det var alldeles Nej, där är det jag verkligen. Jag, and, jag ser en kjol och mitt hjärta vibrerar av fruktan. Ja. Och så vidare. Och det tar, och det, alltså, det tar mig 0,0001 sekunds läsning i en sån text. Så, så börjar jag tänka på annat i, i djup frustration. Jag, alltså, det, jag tappar direkt <laughs> koncentrationen. Jag klarar inte av det. det är som... Det är som att jag totalt ja, men, saknade den genen att kunna koppla upp mig på den typen av text. Jag bara, jag bara glider av direkt. Trillar av. <hör> det märkte jag faktiskt med <hör> Munro. När man väl ja. sjönk in i texten så åkte man på tåg genom... En, det var liksom man, inte på ett dåligt vis, utan man, eftersom det var så rak och ren så ja. fanns det, inga, det fanns inga stationer. Det är snabbtåget till slutet. Precis. Ja, här finns väl ingen direkt hook som man hookar en direkt när man börjar. Det är väl det enda jag reagerar på. Att det, tog, det tog mig några minuters väg in. Ändå. Mm. Så att, men, men, men liksom sen, sen åkte jag på resan väldigt uh, smärtfritt för jag säga. Uh, det, gled, det gled på bra tycker jag. Så att... Uh, ja. Så ja. Att, uh, Gillar men, man... Du, som, ja. Ja. du Nej. som är far då till en dotter. Ja. Tror du att du blev extra drabbad av budskapet? Ja, så att säga. Det underliggande, inte påträngande budskapet. Kanske lite grann. Alltså det är ingenting så... Jo alltså, absolut. Alltså, jag, jag tänker på det rent så, tankemässigt. Men... Ja men det gör jag nog. Alltså, nu är inte det händelserna just någonting jag kan identifiera mig med. Att jag har nej. själv personligen försatt någon eh, dotter i, i sådana här miljöer. Där hon, eh, liksom så. så jag har inte, men jag, nej, alltså absolut. Jag kan tänka mig att det här är verklighet i hela världen på tusen mm. olika sätt. Och då är det liksom eh, i allra högsta grad en jätteviktig eh, liksom, liten text. Eh, som är nog faktiskt när man pratar om kanon, litteraturkanon och sånt här skulle jag säga att den här skulle vara alldeles utmärkt att ha som litteraturkanon på högstadiet eller, eller gymnasiet. Ja, ja. Eh, för att den är ju, den är ju inte lång. Den är ju bara en 30 minuters ljudbok till att börja med. Eh, ja. Det är alldeles utmärkt. Alltså, och det är en sån konkret, tydlig berättelse som inte skulle få... Alltså den kan tilltala både de som vill ha alltså det vackra nobelprisspråket också, för att den också är enkel att förstå för någon som kanske tycker det är svårt med eh, svulstiga språk, alltså som mm -hmm. inte skulle klara det. Mm -hmm. Så jag tror det här skulle vara en alldeles utmärkt litteraturkanonbok att ha med eh, i, i, i skolundervisningen faktiskt. Ja, så den slår ju, vad heter det, det vi läste för ett tag sedan, vår kär, eh, hudlade, Vad heter den, han som åkte båt och kom på... Nej. Ja. Strindberg, nej? Krysse, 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 ja, åh oh, gud, herrejösses ja. Och hur den, tack, den förstår den jag inte. Att, nej den, men där får man ju lära sig att man ska vara duktig och flitig via en gammal rasist liksom. Det, ja, som bara varit, kan, kan allting taget från, liksom magiskt från sitt så här, inre. Han kan alla, alltså, han är född med kunskap om hur man överlever på en ö som inte ja, ja, infor, in, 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 infödingarna själva har. Uh, ja, nej, gud. Den, den, släng den på litteraturens soptipp. Skulle jag vilja säga. Ja, så slår det väl också 60-70-talsböcker från svenska socialstyrelsen där man får veta vad man ska tycka, tycker jag. Ja, jag Munro skulle... Ja. Munro känns tidlöst. Det här kändes oerhört, alltså åtminstone tidlöst mm. i den bemärkelsen att jag kan inte, inte identifiera om detta är alltså, nutid eller 70 år sedan eller 100 år sedan. Alltså det är väldigt flytande. På på ganska intressant sätt. Så att, ja nej det här, det här, absolut. Släng in denna i litteraturkanon. Vi får nog återkomma till lite, kanske inte av andra, men även, en, även Steinbeck och liknande. Ja, det tycker absolut. jag. Absolut. Det har vi sagt förut. Jag har många sådana amerikanska hyllade författare som jag funderat på som vi borde titta på för jag misstänker att jag skulle nog tycka om dem allihopa. Alltså mm. lite grann. Alltså, Och mitt annat så skulle jag nog gilla den här litterära språkliga stilen. Kanske sen kan jag visa berättelser som var mer eller mindre intressanta men... Tänker äh, du, vi har ju Whitman till exempel, kanske dikter? Ja, det, nu börjar vi gå tillbaka till den äldre gör, eran. Jag gör äh, men jag tänker ju... Åh, nu tappar jag namnet på henne. Hon som också vann. Nobelpriset, hon som dog för en tio år sedan, uh, uh, svart kvinna, uh, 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 Vad heter ja, du. Hon? Ja. Jag, jag, har jag har tappat namnet. Eh, Beloved har hon skrivit en bok som heter. Eh, okay. oh, jag, det, det blir en liten, liten undersökningspaus här medans. <laughs> eh, Tony Morrison. Jo, men det har jag nog hört namnet på. Jag tror jag har sett yeah. det i intervjuer. Ja, det är också med purpurfärgen också som en sån här film. Som ja, okej. Okay. Ja, ja, yeah. Nej, men eh, där har vi också fått lite nyfiken på. Just, som det är den här riktigt Mer moderna stilen. I, eh, som jag misstänker är väldigt bra. Jag har hört uppläst ifrån henne lite grann vid något tillfälle som jag kände att oh, det, här. det här kanske ändå är inte är så dumt faktiskt. Att, Nej men då så. då kan vi ja, då kanske utlova lite, lite händer om ett tag då. Ja om men tag. Eh, någon gång i framtiden ska vi nog, ska, kommer jag nog insistera på en Tony Morrison eh, berättelse. Det... Och apropå tider förresten, vi får väl säga att vi kommer att ha lite längre pauser nu ja. mellan avsnitten på grund av olika livspussel. Ja. Nej men det blir och så, så, så livspusslet ändras och vi kommer att sikta på att ha varannan vecka eh, avsnitt. Ja. Sen Just kan det variera, sen är det sommar och det är semestrar och det är annat som händer. Ja, Så vem vet? Plötsligt alltså, kanske det kommer en kan... massa avsnitt i följd. Ja, vi kanske får för oss att läsa en dikten den liksom mm. Det är sånt som händer. Det är jag sånt, sånt som händer. När man är omgiven av boklösare och annat läst. Ja, ja nej, men då tänker jag vi lämnar läsarna. hoppas men vi lämnar henne därhen. Och... Det gör vi. Men jag ska absolut uppta hennes bekantskap framöver i din ja. bokhylla. Ja, jo men jag så känner sen. samma sak. Så att... Ja, adjöro, ja. <laughs> adjö då kära kollega. Adjö då.